Hej hörni, då ska vi spela Doors här i Roblox, så jag ska vänta på min vän. Som ni kanske kan höra så är min som vän pappa. Mitt trick. Noah. Ja. Okej. Där får vi två plats. Sorry, fast du kan inte komma in. Laddar och laddar. Ja, och jag är ju inte så bra på Doors, som ni kanske vet. Eller det har jag förmodligen inte en aning om, för jag har aldrig köpt Doors på kanalen. Men jag är riktigt jävla dålig på Doors. Men William här, han är riktigt proffs på Doors. Ja. Men det är där vi ska försöka in min video här. Jag bara tjänar pengar. Följare, säg till dem att ja, men man behöver ju pengar. Ja, det är inget farligt än så länge. Det är bara dödar. Och när de blinkar så kanske du vet. Då ska du gömma dig. Och ifall det är två dörrar, då står det nummer på dem. Fast ifall du tar fel dörr, då kommer du upp och hålla på. Så du får hjärnskakning. Det är bara papper då. Ska jag säga vad jag har köpt? Sen lockpick och så två lockpick och en vad heter den? En lighter. Den där dörren, den är död. Låda, jag behöver en min. Det var ingen min. Blinkar lamporna typ vid 10. Pengar! Nej, den där bara ramla. Men det är inga två dörrar så länge. Det var inte det. Annars blir jag utkickad. Vi ska hit nu. Han har smält upp dörren. Kom nu. Gå inte in i en dörr som inte ens du vet. Vad vill du ha nu? Nej, nu är det med. Nu kan du göra att jag har den bästa grejen.
spelar in i ljud. Ja! Ja, fast jag tror det är... Nej, jag tror det är 23. Så 4 var det här. Fast... Jag brukar inte komma ner. Fast kan jag gömma mig här? Förra gången kunde man göra det någon annanstans. Att du kan ta mina grejer. Noah, jag livar. Noah, jag livar. Noah, jag livar. Det var allt för mig. Jag hade ju ansvars. Glöm inte att like och prenumerera på min kanal så kommer jag uppskatta det, så tar vi och slutar den här videon.